1. 2. Kör. De är iväg inifrån, två Sharapendens upp på utsidan, Lyckans Olof, Lyckans Olof, Sharapendens strider om ledningen, 4, Lyckans Olof tar hand om den, galopp invändigt 3, Flying Bolt, som tredje hittar vi 8, Oryx Håleryd. Bakom där finns 7, Berra Stil, längre ner 5, Accolade. Där finns också 6, Opus Flawless. Ut ur svängen med 4, Lyckans Olof främst, Sharapendens är som andra, som tredje 8, Oryx Håleryd. Bakom den samma 7, Berra Stil, 500 meter, 22,4. Fram invändigt ser vi med 5, Accolade har på sin utsida 6, Opus Flawless. Galopp för Accolade mitt ner i kön. 1400 meter hem, ensamt majestät där framme, Lyckans Olof, Tilda Gottås. Vi har där bakom 2, Sharapendens. Tamara Skutnab sitter på den hästen som tredje, 8, Oryx Håleryd med Lena Fritz, 7, Berra Stil, Angelica Lamell. Där finns också 6, Opus Flawless med Alice Schelin. 19.2 skriver vi tiden på första varvet på nummer 4, Lyckans Olof. När nu slutrundan påbörjas så har vi med Lyckans Olof där bakom, Sharapendens, Oryx Håleryd, Berra Stil. Där finns också Opus Flawless. Vi går ut nu med 800 meter hem, ut på den sista bortre långsidan. Lyckans Olof dundrar på där fram i Oryx Håleryd uppe som tredje, ut i andra spår, Sharapendens. Diskvalificerande nummer 5, Accolade, Caroline Linder. 1500 meter skriver vi till 18,5. Då är de sida vid sida, 4, Lyckans Olof, 2, Sharapendens, som tredje, Oryx Håleryd. Vi har nu 400 meter hem, 3 hästar strider. Vi har där invändigt med Lyckans Olof, Sharapendens har om kopplat ett litet grepp, även om Sharapendens invändigt försöker han förklara försvara sig, Lyckans Olof, Sharapendens. Då kommer Oryx Håleryd sista biten, Sharapendens, Lyckans Olof invändigt. Vi har där utvändigt Oryx Håleryd invändigt, Lyckans Olof stegar undan och håller tempot, 4, Lyckans Olof före 8 och 2, 1:17,1. Sista 5 skriver vi 14,2. Efter att Maria Rönning och Löjdahl har varit uppe och hälsat på sig i vinnarcirkeln och 3 segrar till Peter Eriksson i Bollnäs, så är det lite kul det här. Ja, grattis till den. Tack snälla. Ja, fick jag liksom uppfattningen att du var på väg att vara slagen i sista kurvan, eller? Alltså han har väldigt svårt med travet och idag satt vi på en sån Murphy-bländare på enögat och då kändes det som att han blev mycket, mycket rakare. Men du hade koll på utvändig häst, eller? Ja, jag försökte bara hålla han i trav i sista kurvan. Och sen visste jag att på upploppet kunde jag släppa på och det gjorde jag. Och då gick han undan säkert, tycker jag. Skön seger. Jättekul. Ändå har du ju haft väldigt fina framgångar med Modig Ripa, kallblodigt. Ja, det är helt otroligt. Jag är tacksam varje dag. Och hur är det med pappa? Bra. Ska han köra någon lopp eller trimma han? Jag tror att han har tänkt det, ja. Men han måste fixa licensen först. Ja. Familjen Gottos ges inte? Inte i första taget. Grattis. Tack. Och här har vi tränaren också till liten, kom hit fram. Ja, Lyckans Olof, hur länge har du ägt den? 1,5 år. Satsar både på sulkelopp och monté, eller? Ja, tanken var ju sulken när vi köpte, men jag tycker han är bra monté, så att han är ju stark. Han har bara en motor. Han är stark som en björn. 40 000 in, det är inte fel. Var det 40? Ja, jag tyckte det stod där. Ja, 30 då. I den här världen spelar ingen roll. Nej, inte när man vinner lopp. Det var bra mycket mer än vad vi gav för hästen. Det förstår jag. Stort grattis. Tackar.